Jag har två problem som jag måste åtgärda. Här på den här panelen så lyser det att två säkringar som har med 12 voltet är dåliga. Jag har bytt, de säkringarna ligger ju här under. Det verkar vara helt, men jag köper säkringar och säkringar behöver jag ha. Så fort jag sätter på nyckeln så tjuter det här borta. Jag har ingen aning vad det är. Jag behöver en skruvmejsel för att öppna upp det här. Köpt en skruvmejsel. Så kolla vad som är här ju. Någonting tjuter. Ja, det är en säkringslåda. Det förklarar nog saken. Då så. Då får jag gå till instruktionsboken. Nej. Helt enkelt. Det står så här i min tyska handbok. Cigaretten ansynder. Cigarettänder uttaget då. Fast det funkar ju faktiskt fast. Jag har något annat uttag för någonting. Men det är ju inte ett cigarettuttag egentligen. Men jag kan ju testa här nu. Min telefon. Jag tror den laddar. Får se. I så fall var det ingen stor grej i alla fall. Jag vill liksom vidare, inte hålla på med sånt här tjafs. Den laddar. Varför säger den då att det är fel på cigarettuttaget? Det där braiga uttaget är ju på 180 watt och det är ett cigarettuttag. Så, men den tål ju så mycket mer än det andra cigarettuttaget. Så jag kan ladda helt andra grejer så länge det inte är över 180 watt. Visst är det bra att veta. Ingen säkring såg fel ut så jag satte på motorn och så sen så tog jag ut varje säkring för sig och hittade den rätta säkringen. Det sitter 3 stycken röda relän och det ena relät som låter. Så, men det är ett problem för en annan dag. Går jag nog bak och byter precis varenda säkring där. Först stänga av bilen här jag gör det. Så får vi se om det funkar. Den visar fortfarande på säkringarna. Så jag byter med säkringarna här under. Fast de såg hela ut också. Då ser vi då. Om det gjorde någon skillnad. Ser det inte ut har gjort. Stänger av och sätter på en gång för att se. Ja, allt är ju svårt innan man kan det. Så är det. Och den där röda knappen, det är ju en tank. Och jag bara, ja, men naturligtvis. Det är ju avfallstanken. Allt gråvatten går till en tank. Och den var full. Så han sålde alltså tanken full med gråvatten. Jag har fortfarande då inte hittat vart tanken är. Men nog värre än så var det inte. Men i instruktionsboken så stod det som att det var säkringar. Men samtidigt stod det vad det var för någonting. Så om en säkring hade gått när det gäller den. Då skulle jag byta. Men nu var det inte det. Utan den bara varnade. Men Helena, nu är det dags att tömma den. Så ibland blir små saker stora helt i onödan. Så, nog värre än så var det inte. Men så är det att vara ny husbilsägare. Helena. En kopplingscentral. Och det här är den andra är en laddare för att ladda batteriet. Och det sker bara från ful el. Och den sista, det är bara 230 säkringar helt enkelt.